Chegou, tu falou 35, a mulher chegou, tu falou 15 tons. En op hier van proefrekening luidt ze haar, schrijf op een berekening som jaar de nieuwe preset om de gamle preset voor 1600 kronor senks met 8%. Julia schrijft ze haar. Clara, Martin. Wat ik er niet voor doen denk dan. Jo, Julia schrijft ze haar voor het set. 100%? Moet ze haar? Nee. Inte den. Hon gjorde inte det. Precis. Delen gjorde hon ju. Okej. Då beräknade hon hela. Multiplicera med andelen. Hela är 1600. Multiplicera med andelen som 0,08. Men varför 1600 då? Ja, den sänks ju. Så den som man får här tar man bort ifrån hela, så hela subtraherar man delen. Och då har man 1600, subtraherar man, vad är delen? Där. Det är 1600. Multiplicerar 0,08. Så det är ingen ordning. Jag har skrivit först 1600, men det är ingen ordning på det. Det här är Julias. Klara. Vad gjorde Klara? Jo, hon tog 1% i kronor, alltså 1600 i hela, motsvarar 100%. Och 1% motsvarar 1600 dividerat med 100, så får vi 16. Och då 8%. Motsvarar 16 multiplicerat med 8. 16 kronor. Det måste jag göra. Klara det här. 16 kronor multiplicerat med 8 för att få den där 8%. På exakt samma tar man hela, subtraherar med delen. Det här är delen. Vad gjorde Martin då? Martin gjorde förändringsfaktor direkt. Alltså 100% subtraherar med 8%. Så fick han 92%. Som är 0,92. För att räkna nya värdet så får man nya värdet. Så får man räkna förändringsfaktor i decimalform. Multiplicera med det gamla värdet. 1600. Allihopa dessa är rätt. Ingen av dem har gjort fel. Men jag skulle bedöma att Martin har förstått vad betyder begreppet förändringsfaktor. Så är det.